Ska du äta korv? Ja! Gott. Hej, jag jobbar här! Stoppa ner den i kolen. Njam, njam, njam. Vad? Jag vill ha korv. Du vill ha alla pengar i kassan. Nej, jag vill inte ha någon korv. Tack. Kolla, vi kan se oss själva där. Vi är sponsrade av Pressbyrån. Vi ska ha en massa bullar. Vad gör du? Vad gör du? Vad gör du? Nej, nej, nej. Nej, men alltså... Nej, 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 nej. Ett pappa, ett pappa, ett pappa. Oj. Jag vill gärna bara hålla mig upp under. Ja. Nej, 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 nej. Det var så snyggt om jag skott av min panna. Jag har aldrig trott det här. Hej, du har letat tre snus med en gång. Det hade varit toppen. Det här är ingenting utan att det är så om du var någon på jobba. Ja, har en hej. Hej. Det är bara typ 5 minuters paus. Exakt en hej. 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 Tjena på kompis. Gillar du kött eller? Kött, fy fan. Hej. Kolla, då har vi alla hiphopar. Då har vi det. Hej. Jag ser jävla hiphop. Hej. Assalamu alaikum. Prata som portugiserna i 25 pajs. Paris per parirare. Paris parirare. Paris ska vi pussas i mörkret? En jävla damm, ja. Ska vi pussas lite? Vad heter du? Namn. Vad heter du för något? Man ser ingenting. Det är mörkt. Vad är du tugga på ditt papper? Du är dum i huvudet. Nu går vi in. Ja man, true peace. Vem är du? Je suis le Timberland, le broccoli. Le broccoli. Le broccoli. Le baguette. Le baguette broccoli à Bordeaux. Croissant. Croissant en air à Bordeaux. Fais le holocauste. Bordeaux. Je sais pas. Oh.
Hej. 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 Vad fan finns det? Ingenting här inne. Ingenting. Ingenting. Allting är slut. Vad ska jag trycka mig på dig? Nej, ska jag inte. Vad dum du ser ut. Jag är ganska fin. Ja. Mamma säger att jag är fin. Hej. Hej. Tja. Tja. Läget. Jo då. Läget. Hej. Jo då, det sägs att en gris är lös i stan. Yes, det sägs. Potatis och sånt. Det sägs ju det. Potatis. Som en cykel, eller? Potatis. Balja rotmos. Kasse morötter. Ja. Kissa på morötter. Ja. Ja. En muck. Det gick till slut. Kan du stänga av vattnet? Du är fin du. Tack. Nu går vi någonstans och tittar på olika saker. Kan vi titta här? Karlsberg. Här har David en, alltså en kniv va? Där han mördar. Det är en tanto. En tanto. Är det så? Nej, det var ett munstycke till en dammsugare. Du är ett munstycke till en dammsugare? Min mamma är ett munstycke till en dammsugare. Du vågar ha en här inne idag, jag kommer snå allting. Du säger en det säger boss. Nu har vi en prydat jag håller på. Ja. Du säger samen. Ja, jag tror det går. Ja, vi sitter. Jag är inte en barn i alla fall. Prata albani! Nej, du är från djungeln. Vilken skrik det är. Jag börjar bli skjuten och blåsa där. Nej! Det var du som låter. Det var han som skrik. Det var han. Vad sa du?